Hej och välkommen till filmen om rätt lön. Vilka är vi? Jo, SACO-S-föreningen vid Uppsala universitet. Jag heter Kirsi Höglund och är samordnare vid SACO-S-föreningens kansli. Och jag heter Charlotte Svenning-Leiser och är handläggare på SACO-S-föreningens kansli. Rätt lön är en del i vår serie om lönrevisionen vid Uppsala universitet. De andra delarna i serien handlar om introduktion till lönrevisionen, vad får påverka lön, den lönesättande samtalsmodellen, den lokala fackliga förhandlingsmodellen, lönesamtal, retroaktiv utbetalning och doktorandlönerna. Rätt lön handlar om att personer som har liknande arbetsuppgifter och gör ett ungefär lika bra arbete också bör ha liknande löner. Det innebär att om Kim och Sasha är båda ekonomiadministratörer men jobbar på olika institutioner. De har båda liknande arbetsuppgifter och ansvar och de är båda duktiga och uppskattade medarbetare. Ja, då ska de också ha ungefär samma lön. Och rätt lön handlar inte om löneförhöjning. Säg att ekonomiadministratörer vid universitetet har ett lönespann mellan 30 och 40 000 kronor per månad med en median på 35 000 kronor per månad. Ja, både Kim och Sasha gör ett fantastiskt arbete, är högpresterande och borde ha en lön på säg 38 000 kronor per månad. Om vi tänker oss att Kim idag har 37 500 kronor per månad och Sasha har 36 000 kronor per månad. Det innebär att om båda ska ha rätt lön, det vill säga 38 000, så kommer Kims lön då att höjas med 500 kronor och Sashas med 2 000 kronor. Så de höjs olika mycket för att lönerevisionen handlar om rätt lön, inte om löneförhöjning. Vad är det då som får påverka lönen? Det som ytterst sätter ramarna för en lön är arbetets innehåll och svårighetsgrad. Lite slarvigt skulle man kunna säga att det är förknippat med de befattningar som finns på universitetet. I arbetets innehåll och svårighetsgrad brukar man prata om lönepåverkande faktorer som till exempel arbetets komplexitet och självständighet. Ta exemplet med Kim och Sasha. De har båda ansvar för ekonomi för varsin institution och de är högpresterande. På en annan större institution så finns det både en ekonomika och en ekonomiadministratör, Kari. Kari gör visserligen ett alldeles utmärkt arbete, men ansvaret och de mer avancerade arbetsuppgifterna ligger på Mika. Därför är Karis arbete inte lika komplext eller självständigt som Kims och Sashas arbete, vilket innebär att hens lön bör ligga lägre än Kims och Sashas löner. Marknad är en annan lönepåverkande faktor. Det påverkar ofta hela befattningar. Ta till exempel våra biomedicinska analytiker. Under pandemin har samhällets behov av dessa varit större och det innebär att många med biomedicinska analytiker har fått högre löner utanför universitetet och att universitetet då har fått höja lönerna för att kunna behålla sina medarbetare och för att kunna konkurrera om kvalificerade sökande. Men marknaden kan också påverka enskilda individer. Det kan till exempel vara en professor som något annat lärosäte vill rekrytera för sin satsning inom just det området. Då kan universitetet välja att höja lönen för att behålla professorn. Men om man som individ vill påtala marknadsfaktor, då är det viktigt att man har ett reellt erbjudande och att man faktiskt är beredd på att ta det andra jobbet om arbetsgivaren inte är beredd att höja lönen över det som annars skulle anses vara rätt lön. Slutligen den lönepåverkande faktorn prestation. I sitt vägledningsmaterial delar universitetet upp bedömningen av prestationen i arbetsprestationer för forskande och undervisande personal och arbetsprestationer för teknisk och administrativ personal. Men för alla medarbetare ska arbetsgivaren ta hänsyn till ledningsuppdrag och eller administrativa uppdrag, bidrag till universitetets verksamhet i sin helhet och bidrag till en god arbets- och studiemiljö. För forskande och undervisande personal så är det naturligtvis viktigt med prestationer inom forskning, undervisning och samverkan med det omgivande samhället. Men dessutom så är det som gäller för alla, gäller även för forskande och undervisande personal. För teknisk och administrativ personal så är det framförallt bidrag till ett gott stöd till verksamheten som skiljer sig från forskande och undervisande personal.
Men även för dem så är det självklart det som gäller för alla, att det gäller även för tekniska och administrativa personalen. För att göra bedömningen om vad som är rätt lön ska alla dessa områden bedömas. Det innebär att det räcker inte som lektor att vara jätteduktig på att undervisa och forska om man aldrig bidrar till universitetet som helhet eller till det som är en god arbets- och studiemiljö. Sedan måste man självklart göra en schysst bedömning av prestationen. Det är därför det är så viktigt med lönesamtal. Det är inte alltid lätt att som perfekt se allt som alla medarbetare bidrar med. Hur vet du om du har rätt lön? Jo, det första steget är att kolla lönestatistiken. Hur ser lönespannet ut för din befattning vid hela universitetet, inom vetenskapsområdet och vid institutionen? Det är inte säkert att det är relevant för alla att titta på alla dessa nivåer, utan där kan man behöva göra en bedömning av vad som är relevant. Till exempel om du är ensam HR-generalist vid institutionen ska du jämföra dig med alla HR-generalister vid universitetet. Men om ni är 3 till 4 HR-generalister vid institutionen kan det vara relevant att fundera över vad ni har för olika arbetsuppgifter och svårighetsgrad. Ett annat exempel, om du är lektor i engelska så finns det ingen anledning till att du ska ha lägre eller högre lön än om du är lektor i svenska, såvida arbetsuppgifterna och svårighetsgraden inte skiljer sig åt. Nästa steg är att göra en bedömning av hur dina prestationer har varit under det senaste året. Det kan vara svårt att veta hur dina prestationer ser ut i förhållande till de andra med samma befattning vid hela universitetet. Men det rimliga borde vara att om du är högpresterande så borde du ligga på den övre delen av lönespannet. Men om du däremot kanske inte riktigt har hunnit med allt, då kanske förklarar en lön som ligger lite lägre. Hur vet SACO-S-föreningen om du har rätt lön? Första steget för SACO-S-föreningen är att kolla lönestatistiken vid Uppsala universitet. Det andra steget, det handlar om din prestation. Där behöver vi få in mer information från dig för att göra en så bra bedömning som möjligt. För er som omfattas av lokal facklig förhandlingsmodell ute på institutionerna, rekommenderar vi att skicka in ett förhandlingsunderlag. Genom förhandlingsunderlaget får vi information om din prestation och om du har gjort någonting extraordinärt som att förklara en utredning, dragit in ett forskningsprojekt, ställt upp för institutionen i ett svårt läge och så vidare. Men sen är det naturligtvis att alla medlemmar, oavsett förhandlingsmodell, kan självklart kontakta oss i SACO-S-föreningen för att bolla vad som skulle kunna vara rätt lön för just dig. Förutom lönepåverkande faktorer så finns det ytterligare sånt som påverkar lönen. I filmen Vad får påverka lön tar vi upp bland annat hur docentkompetens, finansieringskälla, föräldraledighet och sjukledighet får eller inte får påverka lönen. Vi har dessutom ytterligare 6 filmer om lönerevisionen. Lönerevisionen en introduktion, lönesamtal, lokal förhandlingsmodell, lönesättande samtal, retroaktiv utbetalning och doktorandlöner. För mer information, titta gärna på vår webbsida saco.fackorg.uu.se. Har ni några frågor, kontakta oss på saco@uu.se. Hej då! Hej då!